2015 lider ju mot sitt slut och vi tänkte därför sammanfatta årets kriminalhändelser. Det har ju varit ett flertal dessvärre. Och vem gör väl det bättre än Hasaro? Välkommen hit. Tack så mycket. Du har valt ut några stycken. Just det, det har Tre ju varit ett händelserikt år, tyvärr. Mm. Det är ju varje år. Mm. Det finns ju ingen gång man sitter i en sån här sammanhang och säger nej, det är ingenting har hänt. Utan, inget. Om du ändå skulle drifta det någonstans ja. till och jämföra så, det här året. Ja, jag tror att det här, Om man skulle jämföra det här året med andra år så det som möjligen då sticker ut i år, och som möjligen har ökat, det är sånt man inte vet för en klart är klart. Det är, de här liksom, det, det är gangsterrelaterade brottslighet, skjutningar på gatan, explosioner och sådana här saker. Det tror jag att när vi tittar tillbaka på det här året, när vi sammanfattar det med fakta, kommer vi att och, och se att det har ökat. Mm. Det tror jag. Mm. Men så finns det händelser som sticker ut och som vi alla reagerar på, så är det ju varje år. En av dem som jag reagerade väldigt starkt på när jag hörde det- det var dubbelvåldtäkten i Strängnäs. En ung kvinna som är på väg hem den 23 augusti från krogen och blir överfallen, våldtagen. När det är över och hon fortsätter gå in mot stan så blir hon överfallen och våldtagen igen. Det är så fruktansvärt. Det är, alltså, det är helt obegripligt. Det är så obegripligt när, man, så när man först hör talat om det så tänker man, att, kan det här verkligen vara mm. sant? Och det var det ju tyvärr. Eh, hon deltog ju själv när polisen gjorde en rekonstru rekonstruktion av det Vi ska titta lite på den rekonstruktionsfilmen som polisen gjorde. När ni sitter på min arm och rör. Här är jag En på min ansikte, ni har Och den, det, är, och, och det är ju så Under de år jag hållit på så, så har man ju lärt sig att ju mer otrolig historia låter, desto större är sannolikheten att den inte är sann. Och tyvärr är det väl så när det händer något väldigt osannolikt och den som anmäler det kanske inte blir bemött eh, med den, eh, Nej, det allvar som den personen borde ha blivit. Nej Nu hittar du på, det här ja, måste ju vara omöjligt, precis. för så hemskt är det. I det här fallet måste jag säga att polisen tog det på allvar från första stund. Man eh, bildade en särskild grupp som tog sig an det här fallet och som till sist också lyckades få tag i två män med DNA-prover som fälldes för några veckor sedan och fick fängelse för det här. Men en tredje man som man vet har varit där, för man har hans DNA fortfarande på fri fot. Mm. Du så sa, jag, jag vill avsluta, att det är alltså obeskrivligt kärnstall. Alltså. Ja, ja, jag har aldrig Men pratat om något liknande. Är det på något sätt unikt? Ja, jag har aldrig hört talas om något liknande, att något sånt här skulle ha hänt. Att man blir alltså, våldtagen vid två tillfällen ungefär samtidigt av, av, av olika gärningsmän. Jag har aldrig hört talas om Två fällda? Mm, en tredje på fler fot. Vad vill du flytta vidare med? Sen har vi naturligtvis det mordfall som, som varit mest uppmärksammat i hela landet, nämligen Lisa Holm mm. som försvann den 7 juni och som hittades då mördad den 12 juni efter att man hade sökt efter henne i nästan en vecka. Det här engagerade ju verkligen hela, hela landet. Ja, det gjorde det verkligen. Och det kan man ju förstå, därför att det här är ju den typ av brott som vi alla fruktar mest, tror jag. Det här är någonting vi kan identifiera oss med, det här kan hända oss. Mm. Därför att hon. Hon är bara på fel plats i fel tillfälle. Hon, hon har sitt första sommarjobb. Hon ska åka hem efter jobbet och så händer det här. Jag tror vi alla kan föreställa oss liksom den skräck som föräldrarna känner i, i det här och så hur, det, hur de stegvis måste inse att det här har hänt. Mm. Och just det här att få ett SMS från sin dotter att ja. hon ska åka hem och så ja. kommer hon inte hem. Så kommer hon inte hem? De oh. åker dit för att titta hon tog vägen och ser hennes moppe. Hennes pappa berättade i rätten att ja, men då blev jag lugn, för moppen stod ju där. Mm. Och sen så, det absolut värsta hade faktiskt hänt. hade mm. På vilket sätt stack det här fallet ut? Alltså, den här typen av fall med, med kvinnomord det är ju någonting som händer regelbundet. Så Jag vill inte påstå att det här på det sättet skulle eh, beskriva rättshistoria. För tyvärr så får vi ju vara med om sånt här varje år. Så på det sättet är det ju inte unikt, utan, men det är det här engagemanget som vi sen känner varje gång som fortfarande slår oss när sådana här inträffar. Om man ändå ska en man är ju dömd. Han är dömd, ja. Den kommer nu att överklagas och rättegången kommer igång igen någon gång i början av nästa år. Och då ska det här upp igen. Då ska det upp ska igen. Du, ska man köpa en gång alltid. till för ja. familjen. Oh, för... ja. Det är ju så rättssystemet fungerar och jag tror att i grunden ska vi nog vara tacksamma för att vi har det rättssystem vi har. Det är en annan sak som har pratats om mycket under åren. Man diskuterar domar och sådana här saker och folk tycker att rättssystemet är värdelöst. Det är det faktiskt inte. Vi har faktiskt ganska bra rättssystem i Sverige. Kort bara där, du berömde polisen i det första fallet du mm. pratade om här. Lisa, holm fallet? Ja, när ja, man nu tittar på utredningen så tycker jag att den är väldigt genomarbetad. Det som, det som var faktiskt rätt unikt i det här fallet var polisens förmåga att hålla inne information. Mm. Det, det är också måste jag säga, unikt. Vilket, jag är inte så säker på att det är rätt strategi. för att Det leder ju till eh, en hel mängd spekulationer istället som, som också tror jag, drabbar familjen. i slutändan. Så Jag är inte helt säker på att informationsstrategin in i det här fallet var den klokaste. Mm. Mm. Det är inte det sista sagt i USA. Sen har vi, den, vi då den, den tredje som, jag, som, jag, som, jag, som hände i år. Och det var ju skolattacken då i oktober mot Kronans skola i Trollhättan. Det här var ju fruktansvärt när det inträffade samtidigt som vi alla nog kände att ja, där kom. det. Som om vi hade väntat på det här. och Det hade vi nog gjort. Det här är ju då en skolattack, men det är också en terrorattack. Det, är både och. det har diskuterats Är det en terrorattack eller inte. Det är klart det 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 var en terrorattack. Det, det ingen tvekan om, men det är om. också en skolattack. Och det har vi varit förskonade från i Sverige. I Finland till exempel, har det varit två. stycken. Och det här följer lite grann mönstret. Det vill säga att han har då lämnat någon slags manifest eller förklaring efter sig där, där, där han, där han liksom motiverar sin gärning. Och I det här fallet så fanns det ju då uppenbarligen rasistiska motiv i andra skolattacker så, så är det ju alltid samma sak. De lämnar alltid något meddelande efter sig som på något sätt ska förklara. Så attacken i sig är ju något, ett sätt att få uppmärksamhet för det man vill, eh, vill berätta, för det man vill meddela. Mm. Mm. Ja, det är så hemskt att bli i en skolmiljö på det sättet. Om man ändå ska om man flytta lite från själva det fruktansvärda som hände och bara titta på det som hände, att det är en skolattack och så vidare. Mm. I USA har man ju haft väldigt många sådana här episoder. Mm. Jag såg något uttalande nu senast om att det är nästan så att man har vant sig ja. i den här typen av attacker i USA, att det är någonting som precis. kommer då och då. Men jag läste någonstans att i år har det varit fler attacker än någonsin, ja, nu, typ, typ varje dag. Ja. Och då vill jag fråga dig, tror du att det här kommer att upprepas i Sverige? Ja, det Genom... tror jag tyvärr tror jag tyvärr. kanske inte med den här motivbilden som vi såg i det här fallet men liksom en skolattack tror jag nog att vi kan tyvärr förvänta oss det tror jag. Men hur kan vi värja oss mot det? Alltså vad... ja, det är en jättebra fråga, det är en jättebra fråga. Jag För skolan Där ska man liksom ja, ska Skolorna kommer att bli mer och mer slutna så här men ja, jag vet faktiskt inte är det, det är himla svårt att ens föreställa mig det där från den tiden man själv gick i plugget Båda ja. mina föräldrar är lärare ja. och för de är ju så främmande att det där händer och så händer det nu och så du sitter och säger att vi får nog ja. uppleva det där och igen. Det som kommer att hända på kort sikt tror är att vi kommer att få mer slutna skolor. Man kommer inte komma in, man måste legitimera sådana här saker. Mm. Och det, det är ju också en miljö som man kanske inte tycker är den bästa för barn. Nej, varje. verkligen inte. Du har en liten egen... Har ett egen, en egen... Det finns ett brott i, i, i Frankrike som, som jag alltid varit fascinerad av. Det är en läkare, eh, Dr Romand bodde då någonstans på en liten by, eh, en liten stad nära den svenska gränsen. Varje dag så åker han till jobbet. Han jobbar på WHO, eh, FN-organet mm. i Genève. Och jobbar där så kommer han hem på kvällen. Han har fru, två barn, hans föräldrar bor i närheten. I och med att han jobbar i Schweiz så har han möjlighet att då och placera pengar på ett sätt som kanske skattemyndigheterna inte riktigt kommer åt. Så att han får pengar av vänner, släkt, bekanta och tar med dem till Schweiz för att, för att placera. Mm. Det är bara en sak. Allt är bluff. Ingenting stämmer. Han är inte läkare. Han har inget jobb på WHO. Han åker dit och sitter och sitter fikar hela dagarna. Han har inga kontakter med några banker. Utan De pengar han får för att investera är de han lever på. 93, I januari 1993 så, så, så spricker bubblan. Någon vill ha tillbaka sina pengar. Tidigare har folk velat ha lite mindre summor, och det har han kunnat dra wow. fram. men nu vill nån ha hela sin investering. Och Det går inte. Och då... då, då, då Den enda lösningen ser är att döda alla. Och då gör han det. Han dödar sin fru, han dödar sina barn, han åker till sina föräldrar, skjuter dem, han försöker mörda sin äskarinna men hon kommer undan. Och sen så försöker han ta sitt eget liv om det, var, om det nu var på riktigt eller bara någon slags show off, det vet jag inte. Men det här fallet, just det här att leva dubbelliv, i hans fall 18 år. Det är så extremt! Och sen också den handling han gör. Och Nu har vi ett fall i Sverige som påminner lite om det här. Och Det är det dubbla dubbelmordet som, som, som en man är åklagad för i, i Jönköpingstrakten. Han då, eh, han är åtalad för att ha slagit ihjäl ett pensionärspar och bränt upp deras hus i Norra Hammar den 28 och Det har han erkänt, men sen har också åtalat för att ha gjort exakt samma sak i Hökensås. Och det förnekar han. då. Mm. Men motivet skulle ha varit detsamma. Han har då uppträtt som finansrådgivare, tagit pengar, deras pengar och placerat dem och sen under tidens gång presenterat fantastiska prognoser. Sen vill de ha tillbaka sina pengar. De vill då ta ut de här och casha in den här investeringen. Mm. Och det funkar ju inte för det finns inga pengar. Nej. Och då väljer han att slå ihjäl dem för att komma ur det här. Så att där är jag parallellt. Ja, jag hoppas Hasse, när du sitter här 2016, att det är lite mindre av sådana här hemska händelser. Mm. Tyvärr så, hoppas, så låter det, det inte hoppas så. Det hoppas jag också. Men Vi hoppas på mönchor, så kommer det inte bli.